Hela den här veckan så kommer jag dela tips och trix om hur du kan göra dina egna fysiska eller digitala julkort. Det kan vara någonting du vill skicka till dina nära och kära, men det kan också vara någonting du vill skicka till dina kunder, dina kursdeltagare, elever, lärare, kollegor eller ja, vem som helst egentligen. Men i dessa tider av isolering och ensamhet så tror jag att ett personligt och väl genomtänkt julkort kan vara någonting riktigt, riktigt bra. Och eh, i den här videon så kommer vi bara börja med att titta på resurser och också ett sätt som du kan skicka fysiska julkort på utan att faktiskt behöva skriva ut eller hålla på och krångla. Så låt oss titta på det. Så jag tänker att vi ska titta på ett antal sidor som har gratis bildresurser och mycket jul. Så att just nu är vi på Pexels, de har gratis bilder och som ni ser här så finns det hur mycket roliga julbilder som helst. Som ni kan använda för att skapa era julkort. Och vill ni ha en av dem så är det bara ladda ner. Och sen kan man länka tillbaka men grejen med det här är faktiskt att man inte måste. Vi kan fortsätta vidare till Pixabay. Och här har jag också bara sökt på Christmas och fått upp hur mycket gulliga bilder som helst. Och jag kan, jag är inne på min andra sida här nu till och med. Den här med nötterna tyckte jag var väldigt fin. Men många av dem är just gjorda för att skriva text på, så ni ser de har liksom lämnat en yta där vi kan göra och lägga texten. Just för att, åh den där var söt. Just för att vi ska kunna göra till exempel egna julhälsningar och kort. Och det finns både foton och som ni ser här lite illustrerade bilder. Och man kan naturligtvis filtrera och greja. Eh, det finns humoristiska bilder, det finns klassiska bilder, det finns allting. Vi går vidare till Unsplash. Unsplash är ju också ett ställe som har mycket gratis bilder. Och där när man söker på Christmas, så får man också massa fina bilder. Den här har jag fastnat för, jag tycker den är jättesöt. Men bara hur mycket bilder som helst, samma sak det är gratis, behöver inte attribuera, balladda ner. Mycket glädje. Och det sista stället vi ska titta på är Freepik. Freepik kräver attribuering om du inte betalar, så att här måste du någonstans skriva att du har gjort den med resurser från Freepik. Men de har så söta bilder och mycket mera, liksom, vad ska vi säga, illustrerade vektorbilder. Och skillnaden kanske med det som finns på Freepik jämfört med de andra är att om du säger att du vill ha den här, nu har jag, betalar så att för mig är det bara att ladda ner, men den här laddar ner så att jag har den i EPS-format, alltså som vektor. Och, och vad det betyder i praktiken är att jag kan redigera bilden i ett program som till exempel Adobe Illustrator. Så om vi tittar här så ser vi att det här är vad jag har fått. Så jag har en JPEG som jag kan använda och liksom stoppa in i olika verktyg. Men jag har också den här som kommer öppna upp i Illustrator eftersom det är det jag har. Men det funkar precis lika bra med gratisprogrammet Inkscape. Och då ser vi här att vi kan gå in och liksom redigera i den här bilden om vi skulle vilja det. Nu är den ju full av liksom söta små grejer. Oj, kolla vad coolt. Um, och jag vet inte om jag skulle redigera just den här bilden, men vi ser att vi skulle bara kunna ta bort de här snöflingarna om vi inte ville ha dem. Uh, så att vi har lite redigeringsmöjligheter som vi inte har uh, när vi bara laddar ner en vanlig bild. Och vi behöver inte hålla på och Photoshopa eller något sånt där tokigt. Så det är då vad man kan göra med FreePix som då kanske är lite mer avancerat än bara en bild. Och man kan då också gå in och till exempel ändra texter och sånt som står här genom att öppna upp det då i uh, ett vektorprogram. En annan sak som jag tänker vi kan diskutera, för att vissa av oss vill ju verkligen skicka fysiska vykort men av någon anledning så kanske vi inte vill gå till en brevlåda eller till en butik. Vi kanske inte vill behöva handla kort och vi kanske inte vill behöva handla frimärken eller hålla på och utsätta oss för onödiga risker. Men vi kanske är en riskgrupp eller något liknande. Men då kan vi faktiskt använda postnordsfunktion funktion Riktiga vykort. Den här finns både som app till din telefon eller platta men också du kan använda det här direkt på din dator. Och då kan, man skapar ett konto då. Men det man kan göra helt enkelt här är att man kan skapa ett vykort. Och de har färdiga motiv så jag kan antingen ladda upp då en av bilderna jag skapat. Eller så kan jag välja ett färdigt och de har massa julmotiv. Så jag kan välja den här till exempel. Välj. Och sen kan jag då välja storlek. Och så kan jag då lägga till min mottagare och jag kan lägga till ett personligt meddelande. Så det är ett tips för dig som av någon anledning inte kan ta dig till en brevlåda eller vill köpa fysiska vykort, man vill skicka dem. Det var alltså det första tipset i den här serien. Prenumerera på den här kanalen och häng med hela veckan, för hela den här veckan kommer jag dela tips på hur du kan skapa dina egna digitala eller fysiska julkort eh, i olika typer av dataprogram. Det mesta av det kommer att vara saker du kan göra 100% gratis, för vi kokar ju alltid soppa på vår spik här på den här kanalen. Okej, okay, tack för att du tittade på det här avsnittet och God Jul!